När börjar julkalendern? Nu min son. Tjenare och tillbaka med nummer 7. Nu är det bara 17 dagar. Nej. Jo 17. 17 dagar kvar till julafton. Det har gått 7 dagar. Alltså, nej, vänta, vad sa vi? Det har gått 7 dagar. Ja, då är det ju 17 dagar kvar. Då, boom. Vad tror du är för grotta? Vad jag tror jag är för grotta? Ja, men jag tror det är en grotta. Alltså. Sämst. Oh no, inte de där som åker. Men de är bara kuffa på det. Just det, men är det någonting i dem? Nej, det var ingenting. Vänta, går det inte att lägga i grejer i dem? Gör du borde gå. Hå! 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 Åh, oh, just det, den här väggen, Sebbe. Väggen? Vänta, jag kommer. Eller du kanske inte har sett den, men jag kommer ihåg att det är en vägg. Och så ska man springa allt man har. Åh! Oh. Åh! Oh! Seriöst. Superlätt. Jag kommer ihåg att det här hoppet är jättesvårt. Nej! Då är det nästa hopp som är svårt. Är det dit man ska eller? Vilket håll ska vi? Nej, vi ska hit. Åh nej, inte stavhopp. Okej, vi måste köra safe. Åh oh, yes. Kom igen. Jag väntar tills du kommer till den där svarta stenen. Så. Så. Yeah! Gud vad grym det är, så du var fan asnabb. Jag vet. Så reser du om här? Jag reser om. Ja men så typ. Oh no, inte en till sån här. Om den är fett jumpera, vänta, vi låter dem åka ut igen. Jag tappar sprinten. Jag måste äta först då. Okej, nu hoppar jag. I'm an albatross. Det här hoppet är jättesvårt, det kommer. Det har bara blivit bättre och bättre. Jag kommer ihåg, det här hoppet är jättesvårt. Det hoppet är asvårt alltså. Ja just det, man kanske ska köra med flow. Nej, jag vet inte. Nej! Okej, jag kommer. Ja, men vänta David. Jag såg en sak. Så här. Det är en grej här, det är. Ja, jag vet. Fast det gör inte så mycket enklare. Men... typ hjälper inte till någonting. Klarare. Det gick inte att stå på den om man släppte shift. Yes, oh. Bra. Vi är såklart med va? Mm. Ja, det är inte alls långt kvar nu. Kör. Nej. Ska jag köra? Okej, du kör. Oh my god, det här är svårt. Oh my gud, vad svårt! Det blir bara svårare och svårare. Åh, oh, helvete vad dålig jag är. Åh. Oh. Mm, men ja. Ja. Ja, men vi hörs. Jappe. Ja, vi syns och hörs i nästa video som är imorgon. Mm. Ja, hejdå. Ja, hejdå.